femma som de börjar på här. Axel Aldén. Det blir en 2-1 mot oss här. Ja, och där är det mål för att skåra. Ja, det var han du har pratat om. Jajamän. Han hade gjort 10 poäng innan den här matchen. Nu gör han mål igen. Han gör det väl. Bägge lagen tappade puck. Ja, nu är det farligt igen. Snyggt, riktigt ja, snyggt mål. Lite snyggt får man säga. Sprättar upp han i den här lilla maskan som fanns där uppe. Ja. Men det är väl ett... Ja, just det. Ja. Så att... sen däremot, många gånger har det varit att de har flyttat Skaras bättre spelare då. Ja. Har gått i Skövde och varit med i deras verksamhet i juniorålder och... Ja! Det är lite billigt mål, ja, men du ser, lägger man in dem där så... Stigson, han... Ja. Han är målskytt, ja. Visat genom alla tider och... Ja, det var ett gammalt Lelle Selinskott som jag på min goa. Speglar kanske inte första perioden, men... Nej, men... man ser vissa ja, lägen här, de... Ja, det är synd. Ja. Aj! Det där var riktigt snyggt däremot. Kristoffer Andersson som trycker upp han i krysset. Ja, det börjar med Skarabackarna. Det som jag sa lite, de vill gärna ta det långt och hålla i pucken. Och nu var det nog... Vi ser. Spelar på en skara av pucken. Den glider in. Där får ni hitta på ytterligare en utvisning. Det är David Andersson som åker på en crosschecking efter målet här. Eller vad det är. Han låt pucken göra jobbet. De var nära. Bra av Johannesson för... Där de fyra. Oj! Ja, då! Härligt! Det är snyggt. Han prickskjuter där. Och det är ynglingen Anton Johannesson. Så sitter lilla syster, mamma och pappa och hoppar på läktaren. Och ja, även kul. Storebror här idag med. Ja. Kommer hög fart. Ah, snygg räddning. Mycket bra. Han, ser du vem lite, men jag tycker han är påminner om en spelare i SHL, den här elvan. Ja. Han spelar i serieledarna nu för tillfället. Karlskrona. Aha. Mm. Nu ska han sätta den också. Ja, det gjorde han. Han gör en Sebastian Wenström. Ja. Han gör det snyggt. 1-0 har vi lite övertag. Men det är överens om de kanske har bättre koll än vad vi har. Nej, vi får se det. Det hade de inte. Det hade de inte. Och nu är det Bolers. Sätter han den är det väl klart, va? Ja. Då är det 2-0 och de har... Liten axelvrickning mellan i härsmaksen så... Nej, han skjuter i stolpen. Ja. Det var mindre bra. Det är synd. Ja, nu har de chansen. Är det Skaras tredje straff? Det kommer Rasmus Eriksson, den trodde vi på. Ja, den trodde vi på. Han har ju... Jajamän! Tobias Nilsson blir hjälte. Det behövde vi. Ja, en riktigt bra målvakts agerande av Tobias här i straffläggningen. Riktigt bra.